Är det rätt väg till fred? 2 decennier av handlingsförlamning måste följas av krafttag för att starta en fredsprocess. Medverkande är Ismail Adra, ordförande från SPK, och Gert Schelott, frilansjournalist, och Jan Guillou, men han verkar inte vara här just nu. Han kommer i några minuter, har vi fått. Ja, här kommer han. Perfekt. Precis i tid. Välkommen upp på scen, Jan. Är den här på? Ja, det är bara bra. Bra. Hej och välkomna till 20 minuter med Svenska Palestinakommittén. Och vi ska alltså försöka svara på frågan om det är rätt väg till fred att Europa erkänner Palestina. Innan jag släpper in dessa två herrar som ska stå för svaret skulle jag bara vilja påminna er om några omständigheter. Den första omständigheten är att när Israels premiärminister Benjamin Netanyahu insåg att han eventuellt skulle förlora det senaste valet i Israel, så lovade han att om han blir premiärminister så ska han aldrig tillåta en palestinsk stat. Det vann han valet på. Nu kan man säga att i sak var det inget nytt. Det finns ingen israelisk regering som någonsin har tillåtit en palestinsk stat. Men det kanske ändå var klargörande att detta sägs rakt ut i klarspråk. Det klarar luften och då vet vi vad som gäller. Det andra jag skulle vilja påpeka är att just nu tänker vi alla på flyktingkatastrofen i Mellanöstern och de hundratusentals människor som tar sin tillflykt till Europa och riskerar livet på Medelhavet eller riskerar sin mänskliga värdighet genom att terroriseras av ungersk polis. Det är riktigt att det enda som kan lösa den flyktingkatastrofen är fred i Syrien. Men vi ska komma ihåg att under i stort sett alla konflikter och problem i Mellanöstern finns det palestinska problemet som roten till dessa problem. Många av de som idag flyr från Syrien flyr i andra och tredje generationen. Deras föräldrar eller farföräldrar en gång fördrivits från Palestina. Och det finns ingen bestående fred i Mellanöstern utan palestinska rättigheter och en palestinsk stat. Möjligen ligger detta bakom den tredje omständigheten jag skulle vilja påpeka för. Sverige har ju erkänt Palestina, det är bra. Flera andra europeiska staters parlament har erkänt Palestina, men det har inte följts av ett formellt erkännande. Vilket för oss till frågan, är det rätt väg till fred att Europa erkänner Palestina? Räcker det? Ska vi börja med dig, Jan? Nej, det räcker inte. Men det är naturligtvis rätt att göra det. Men jag tänkte i det här sammanhanget bara först säga några ord om hur annorlunda det var i Palestinarörelsens begynnelse och vilka frågorna då var. Då får vi gå tillbaka till 1968, med detta utomordentliga årtal. Då kommer den svenska Palestinarörelsen till och jag var med bland de 5 första, så att jag har bra koll på den här historien. Då var vår uppgift att försöka övertyga den svenska opinionen om att Israel hade för avsikt att behålla ockuperade områden. Det var det ingen som trodde, och de motdebattanter vi hade på den tiden sa att detta var på gränsen till antisemitism att påstå någonting så oerhört enfaldigt och felaktigt som att Israel skulle ha för avsikt att behålla sina ockuperade territorier när alla visste att de bara ockuperade för att säkra freden. Det innebar att den första uppgift för oss Palestina-aktivister då var att åka till de ockuperade områdena och fotografera den pågående byggnationen. Det var inte bara små kolonier utan det var i några fall 2 städer som mycket snabbt höll på att uppstå där. De bilderna var omöjliga att publicera i normal svensk press därför att fotografierna
kunde inte vara sanna, menar man på exempelvis Expressen och Dagens Nyheter. De kunde inte föreställa det de föreställde, eftersom alla visste att Israel absolut inte höll på att på något sätt införliva de ockuperade områdena. Då fick vi då publicera dem i vår egen palestinsk front. Det var den enda tidning där det var möjligt att framföra de här antisemitiska, felaktiga, fullständigt grundlösa anklagelserna om att det byggdes på västra Jordanstranden. Alltså, så var läget. En helt annan politisk verklighet, helt andra förutsättningar. Idag är det ingen som skulle förneka att Israel håller på att bebygga de ockuperade områdena. Tvärtom är ju det en väl erkänd huvudsaklig israelisk linje. Och då, nu tillbaka till frågan, ska vi erkänna Palestina? Ja, Sverige har redan gjort det. Det blir naturligtvis en politisk markering om EU gör det. Men stoppar det den israeliska byggnationen på ockuperat område? Nej. Nej, det gör det inte. Några siffror. Västbanken och Gaza utgör 22% av det som en gång var det brittiska mandatet Palestina. Resten är det Israel bakom den så kallade gröna linjen som är de facto erkänt även av palestinska myndigheter. Alltså 22% är kvar för palestinierna. Av dessa 22% är drygt 40% de facto annekterad genom bosättningar, utposter, ockuperade jordbruksområden, militära övningsfält, till exempel hela Jordandalen. Alltså drygt 40% av 22%. Räknar man lite hastigt i huvudet så kommer åtminstone jag fram till att det innebär att av det som en gång var Palestina återstår cirka 10-11% som är under något slags palestinsk kontroll. Och det är inte ett sammanhängande område. Det är, kan man säga, palestinska öar i ett israeliskt ockupationshav. Så det är klart att det är svårt att se hur man skulle kunna forma en palestinsk stat av detta. Ismail, åter till frågan om Europa och erkännandet. Ja, det är självklart. Det är ju Europa som har skapat det här problemet från begynnelsen sedan 40-talet. Och jag tror att det är om europeiska länder skulle erkänna Palestina, det var ju i och för sig fint, men det gäller att ha handling bakom orden. Hittills har vi, Sverige har ju erkänt Palestina, men vad hände sen? Det har ju inte hänt någonting, någon fakta på marken som israelerna brukar uttrycka det. Inga ekonomiska påtryckningar från Sveriges sida. Till exempel, Sverige har inte ens tagit hem sin militärattaché från den svenska ambassaden i Tel Aviv. Det finns ju till och med en militär samarbete mellan Sverige och Israel. Till och med Sverige importerar vapen från Israel. Även övningar i Norrland också. Det sker ju israeliska drönare över i norra Sverige. Ibland i hemlighet och ibland i offentlighet. Men som sagt, erkännandet, det var det första. Men sen, det gäller att kunna sätta tryck på Israel och inte minst den ekonomiska som är väldigt känslig för Israel i form av bojkott eller för minst under det här avtalet mellan EU och den kommersiella avtalet mellan EU och Israel, eller handelsavtalet mellan Israel och EU. Det borde väl granskas och kunna liksom följa reglerna för minst under. Vi kräver inte att EU skulle kunna bara bryta upp, men för minst ni har EU rätt att kunna knyta ett sådant handelsavtal med Israel egentligen, om man skulle gå till regelboken. Det har de inte, men det är alltid, Israel har ju varit liksom, även Europa har ju brutit mot
sina egna regler för att kunna hålla in Israel in i det, ta in Israel in i det varma rummet. Ta till exempel när det gäller idrott till exempel. Asiatiska idrottsförbundet har slängt ut Israel från all idrottsaktivitet på grund av att Israel har ju förkastat alla FNs resolutioner. Men däremot Europa har tagit in Israel i alla idrottssammanhang trots att Israel ligger inte i Europa. Men där, det är ingen som har pratat om det. Det är inte ens en journalist som vågar och kunna skriva en rad om det. Och det är just den här särbehandlingen av Israel som gör att Israel går ju längre och längre i sitt agerande, antingen annektera eller fördriva folk eller bygga bosättningar. Det, och det är ingen som lyfter en fena för det. Och det är just det, därför det måste hända någonting bakom erkännandet. Då måste man ställa sig frågan vad det är som ska hända. För om man ser på förhållandena på marken, alltså hur det ser ut på Västbanken och hur den israeliska ockupationen, koloniseringen och fördrivningen av det palestinska folket fortsätter, så måste man ställa sig frågan, kommer erkännandet av Palestina för sent? För det är ju så att det erkännandet bygger ju egentligen på tanken av en tvåstatslösning. Och det är ju den ena, det är ju den möjligheten som finns i så fall. Men det förutsätter ju att Israel lämnar de här 22% som palestinierna då ska nöja sig med. Om de inte gör det, vad tjänar det till att erkänna en stat som de facto inte kan existera och där det är Israel som bestämmer villkoren? Då är den andra möjligheten att ge upp tvåstatslösningen och fråga sig, hur löser vi en enstatslösning, det vill säga ett Israel-Palestina där palestinier behandlas ungefär som andra klassens medborgare och ibland inte som medborgare alls, och vi alltså står inför en sydafrikansk problematik. Alltså, kom erkännandet för sent, Jan? Ja, du sa ungefär de saker jag hade tänkt säga. Men, nej, jo, ja, erkännandet kommer för sent om man tror att det ska kunna bidra till att upprätta två stater, precis som du påpekade. Men varje form av politisk markering håller frågan levande. Den får inte dö. Israeliska strategin att omöjliggöra tvåstatslösningen har pågått mycket länge. Den har nu nått sitt mål, kan man väl säga. Det går inte att upprätta i praktiken någon stat vid sidan av Israel. Men då har ju Israel försatt sig i den sydafrikanska situationen att de ska ställa sig emot kravet en man, en röst. Och det är väldigt svårt. Man får krångla väldigt mycket för att försvara ett apartheidsystem. Det gick inte i världens starkaste och mest stabilaste, som vi trodde, apartheidsystem i Rhodesia och Sydafrika. Det kommer ändå att bli svårare i Israel på grund av den psykologi som är kopplad till Israels historia. Och ni vet mycket väl vad jag talar om. Men kravet en man, en röst är i längden oemotståndligt. Och det är för de flesta israeler som vill fred, så tror jag det också är den enda liksom utsikten man kan ha framåt. Eftersom man inte kan ha ett ösystem av en skärgård av palestinskt territorium. Så att diskussionen kommer snart att övergå dit. Och historiskt sett, eftersom jag är en historisk medlem av Palestinarörelsen, så kan jag påpeka det att det, från början så krävde vi i rörelsen ett demokratiskt Palestina. Vi var alltså för enstatslösningen redan 1968, för att vi trodde inte att det här med stat vid sidan av skulle vara möjligt. Sen fick rörelsen naturligtvis anpassa sig till den övriga världen. Om hela övriga världen ställer, och Sverige och liksom alla andra ställer sig på tvåstatslösningens sida, så får man väl hålla med det. Jag tror att tiden snart är mogen för att gå tillbaka till enstatskravet. Vad säger du, Ismail? Är tvåstatslösningen död?
Den är inte helt död till en början, men det är ju, jag tror att det är ganska svårt att kunna få en sorts lösning just för närvarande, på grund av att det är just nu hela området är delat i en sorts apartheidsystem. Så palestinier i sina vardagliga liv, de träffar ju inte på israeler. Det är vägar, det är ju speciella vägar för israeler som får åka på. Palestinierna får inte åka på. Områden som israelerna befinner sig i typet av bosättning eller något liknande, alltid omgärdat med taggtråd och minfält och vakter och allt vad det innebär. Så Israel har ju kört den här attityden att aldrig blanda ihop, aldrig få palestinier att träffa israeler överhuvudtaget. Just att till och med att en palestinsk unge en gång i tiden sa att jag visste inte att soldaterna hade ett ansikte, för att han fick ju aldrig lyfta upp huvudet och titta dem i ögonen. Men när han väl såg att de hade ett ansikte, så blev han lite förvånad och sa att jag trodde aldrig att soldater har ett ansikte. Men frågan om att kunna ha en tvåstatslösning till en början, det tror jag mycket väl på att det är när det gäller gränsen 1967. Men det gäller att Europa, som har ju den stora makten att kunna påverka Israel för att kunna tillämpa en sådan lösning. Så länge Europa stödjer Israel på det sättet som de gör nu, Israel kommer inte lyfta en fena på många kommande år. Jag menar, när det är Madrids fredsförhandlingarna påbörjats på allvar, så sa ju Shamir, dåvarande statsminister, vi kan förhandla i evigheter, men en palestinsk stat, det kan de drömma om. Men är det Europa som har nyckeln? Alltså, Europa har både en moralisk och en militär och en ekonomisk skuld. Men de som har makten, är inte det USA? Och det är ju deprimerande att se att Netanyahu kan offentligen förolämpa den amerikanska regeringen. Han kan förolämpa utrikesminister Kerry. Han kan förolämpa president Obama. De morrar, men ställer upp för Netanyahu i alla fall. Hur ska man bryta det, John? Det är omöjligt att påverka den amerikanska opinionen för eller mot Israel. Den består i huvudsak av 30 miljoner kristna högerfundamentalister. Det är där Israel har sitt starkaste stöd. Alltså den judiska intelligensen i USA är snarare splittrad i den här frågan om stöd till Israel, vilket inte de kristna är. Och eftersom det här är ett avkristnat land kanske ni inte förstår sammanhanget, men det är så här att i Bibeln förutspås det att på den yttersta dagen så kommer slutstriden mellan ont och gott att stå vid Harmageddon. Och då kommer vi har det vita laget anfört av coachen Jesus Christ Superstar, och så har vi det svarta laget anfört av, ja, ni vet vem. Det vita laget kommer att segra, men innan denna slutstrid äger rum så måste judarna återsamlas i Israel, står det i Bibeln, i Uppenbarelseboken. Och det är det de här kristna fanatikerna har tagit fasta på. Det är i och för sig en antisemitisk vision, eftersom efter de goda seger, hur bra är du på kristendom? Efter de goda seger så kommer judarna att få välja mellan att övergå till kristendom eller att nedstörsta till helvetet. Det här går inte att ändra på med opinionsbildning i Sverige. Däremot så måste man erinra sig att det var den internationella opinionen främst av allt, alltså vanliga människor som vi i detta rum, som rev ner apartheidsystemet i Sydafrika. Det var vi som gjorde det, inte den amerikanska regeringen, inte den svenska regeringen, utan vi som skapade opinion från marken drev regeringarna framför oss. Och då hade allt som att bojkotta sydafrikanska apelsiner, var noga med vilken marmelad man inte skulle äta och allt sånt, stor betydelse. Och det är det vi ska göra igen. Nu har vi en minut kvar. Och
ni uppfattade exakt. Jan sa det jag hade tänkt att runda av med. Och det var väl bra att vi bytte roller, så att säga. Man ska aldrig ge upp. Det finns alltid möjligheter. Vi ska komma ihåg att det såg omöjligt ut i Sydafrika, men det gick att vända. Och det beror, som Jan säger, på var och en av oss. Var och en får tänka efter, vad kan jag göra? Och så göra det. Till sist så går det. Tack för att ni kom hit och tack för att ni lyssnade.